fight, fight. You can't milk those! Okej. Anis, vi har båda relic shield så vi kan heal varandra och ta CC åt varandra. Nej, CS åt varandra. CC åt varandra. Så vi tar CC åt varandra. Free CC! Hej, men... Låt Blitzcrank hooka... Men jag vill ha med! Matti, fara Emil. Let's go, let's go. Flash hook now. Flash hook now. Nej, jag tar. Jag igniter. Hannes, du behöver inte igniter. Det är ett jävla tåg. Hej, det är säkert vi tog det. Det är säkert vi tog det. Kom igen. Det är ett jävla fucking tåg. Vad är det? Vad är det? Fuck, vad är det? Vad är det? Vad fan är det? Följ hit. Nej, vi får hitta. Det är säkert vi tog det. Vad fan är det? Tänk om du... Kanske är med där då. Ah, ge den, ge! Oh shit. Oh yeah, du är död. Kolla igen. Guys, du blir counter i vägna. Men han är springt i väg med mig! Fokna, fokna. Fisk on fire. Nej, inte bra här. Fuck this. Ah, no, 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 din väg gick så jävla bra. Åh, kom igen. Vi är allt kommer dö. Nå, nu får du bort med Hannes om du vill, varsågod. Jag vill inte bort med Hannes, jag vill mid! Sorry, jag är midre. Emmy, jag tror jag så kommer topp. Om inte kommer bort. Jag är tvåna. Utan en del. Jag är fed, så jag ska inte fighta. Nä, jag har 8-2. Jag har full bot. Jag har kommit bort. Åh, shit, man. Jag tänker säga att det är bra, men... Han skulle nog gärna få komma topp istället. Allihopa! Åh! Han får bot! Ja, jag har fått bot! HELVETE! Hon låter inte så debrutal. Nej, det låter ganska bra. Oh, get smacked! Oj, jag one-shotar min. Wow, that's regen, though. And I'm alone, Astell. Vad? Nej, fuck you. Okay. Ska vi kryp till bäst eller låter roligare? Jo. Nej, satan, sa jag det för. Vi tar crouch tåg. Nej, vi ser här bara hur det nog på sen. Ska vi som ska spela det här spelet nu? Okej, nu tre har det, du har gjort det hela tiden, Isak. Oj, oj, vad långt. Kikko i blokka av det. Kiss. Få kommas. Alfin står i. Ja. Snälla komma i och kommas. Jag kan inte kolla när håller vi. Ja, jag håller vi. Men jag plantar, Isak fick plantar. Sista peak. Dörren. Ni behöver inte all peak, Eller peak bara. Grenade! Alkaa nyt kaikki mennä sinne. Nice. He vaan tactical. Hanan roudut tien AK. Måste pystyä. Bra. Sitä voi vähentää. Röi, shota. Få inte det. Få ner. Det är bättre om du får ner. För han är lika lite skjut på. Tin. Vänta, du såg han. Ja. Slå inte vänster, det är fjusen. Du måste skjuta. Men shota. Bästa med först i taket, man kan inte sjunga utan att behöva mute mycket. Det är så fan gott. Nej, man har ett först i tak, det är så störande. Helt störande. Jag är så arm och störande. Men man kan inte sjunga utan man lyssnar på musik. Men här kan man göra fast man har på micken. Men då är folk där du sjunger och det är cringe. Baby.
Vet du om man räknar längden på en å? På en å? På en å? Nej, inte längden, jag menar bredden. Men man mäter från ena sidan av å, inte andra där. Nej, matteuppgiftigt kan man göra så. Det var inte regeln jag fick spänn. Okej, du tar x gånger en bulla och gånger en annan bulla och så har du... Nej, division. Ja, okej, till och med. Ska du förklara hur man räknar nu till Kasper? Nej. Ska inte. Men lite plus på matte. Nej. Jag kan lära upp sen. Jag menar, jag kan ju det. The main reason for how all this happened. Love for all my fans, love for all the shows, got love for all my memories, no matter where